Jag vill börja med dig, Douglas. Du är född 2001. Jag undrar hur du ser på framtiden. Den är väldigt delad syn. Vi måste ju ha kvar något slags hopp om att det kan vara annorlunda för att kunna agera, för att jag och de jag arbetar med liksom ska organisera oss. Men min analys av samtiden är ganska dyster. Men det är ju också, man måste ju också se problemen som en önskar att lösa. Och just nu, så, det är så svårt att fokusera på framtiden just när jag ser så många, eller när vi ser så många problem som tacklas idag. Och att liksom det som händer, hur världen ser ut om 50 år, det är ju helt beroende av vilka politiska kamper som vinns. Så jag vet inte. Jag tycker det är svårt. Hur tror du då? Hur tror du vi transporterar oss om 50 år? Dels transport till exempel. Just nu verkar politikerna ganska överens om att vi ska ersätta alla fossila bilar i Sverige med elbilar ungefär. Potentiellt, det kan absolut vara så att vi står där om 30 år. Problemet är väl att då skulle vi inte vara, det skulle inte vara hållbart. Det är fortfarande otrolig mängd saker som måste produceras. Så alltså i framtiden, jag skulle vilja se, så är det mer, man tänker mer på, oj, det kostar ändliga resurser att transportera människor. Liksom. Man kanske borde göra det på så smidigt sätt som möjligt. Och det är ju, vi har ju bevis, alltså kollektivtrafik. Mm. Utbyggd kollektivtrafik, bättre förutsättningar för gång, för cykelvägar. Alltså just nu har vi ju så här miljarder kronor som trycks in i en infrastruktur som vi vet är ohållbar. Förlåt. Nej, men alltså, ser du ljust på framtiden skulle du säga, eller mörkt? Min diagnos av vad som försiggår i samhället är ganska mörk. Det jag ser, alltså gräsrotsrörelserna i Sverige, de som lyfter problem och försöker diagnostisera ärligt vilka problem som finns. Det ser jag ganska mycket hopp i, men det är inte så mycket i det som finns alltså nu, utan det handlar ju om, jag tror att människor är kreativa, att vi kommer hitta på sätt liksom att lösa det här framtidsproblemet som vi hört är liksom en fråga om handling och makt, att koordinera intressen, att grupper koordinerar intressen. Jag tror att dagens unga, jag liksom ville inte läsa politik från första början. Jag gick estet och jag ville hålla på med musik och hitta på massa saker. Sen så läste jag en sociologikurs och insåg att allt var lite för skit och vände mig hit istället. Och det finns så många sätt att organisera sig och åstadkomma förändring som jag tror dagens unga behöver lära sig att upptäcka. Mm. För att vi kan inte gå via partistrukturer som är otroligt ideologiskt styrda och väldigt påverkade av typ lobbyistintressen. Det finns tusentals politiker i Sverige som går till näringslivet. Det finns konsultbolag som omsätter hundratals miljoner kronor där tidigare ministrar ingår som säljer i princip sin information. En som ni kan gärna kolla in är en som heter Diplomatgrupp. Alltså det, jag vet inte, förlåt. Nej, nu gör du lite grann som politiker brukar göra. De svarar på en annan fråga. Din egen framtid, din personliga framtid om 30 år. Har man barn i den värld som finns då? Vad jobbar du med om 30 år? Jag är glad att jag inte behövde svara på den där frågan. Nej. Oh my God. Alltså, om vårt politiska system rör sig åt en riktning, eller vi tillräckligt många lyckas trycka i en riktning där det bryr sig om människors välbefinnande och naturens välbefinnande, då är jag fett på att ha barn. Som det ser ut nu när klimataktivister riskerar att hamna i fängelse för att de sitter på en väg eller blockerar en oljetransport, så tror jag inte att jag vill ha barn. Inte i Sverige i alla fall. Mm. Varför bestämde ni er i Aurora för att driva den här processen med staten, alltså ta den juridiska vägen istället för den politiska vägen? Just för att det finns så starka intressen som finns i hela regeringsapparaten och alla strukturer som omringar den. Vi skickade flera skrivelser till regeringen innan där vi la upp argumenten. Och vi menar bland annat till exempel att Sverige, våra klimatmål täcker en tredjedel av våra utsläpp. Endast de territoriella, fast exkluderar konsumtion utomlands och förbränning av biobränslen.
vi sammanfattade forskningen. Alltså vi säger inte nya saker, utan det är liksom ett juridiskt argument som vi lägger ihop bevis som fått tidigare. Vi fick ett svar från regeringen. Det var bara typ att det finns en konsensus i klimatpolitiken. Mm. Och det går inte att ignorera. Problemet är att den är byggd på sjuka och felaktiga analyser som tillåts liksom, som fortsätter, ja men, styra politikens riktning. Det är inte ett sammanträffande att liksom klimatförändringar har pratats om i 30-40 år. Och klimataktivister har ju funnits i 30-40 år också. Det är bara nu som vi vänder oss till domstolar för att vi inser att politiker har i nuläget ganska lite. Alltså de lyssnar inte på oron från ungdomar, enligt mig. Det som har hänt är alltså att ni fick framgång, Nacka tingsrätt tog upp det här. Det är nu hänskjutet till Högsta domstolen som ska avgöra om tingsrätten får pröva målet. Så tror jag att det är just nu. Så det är ett spännande läge. Det kanske tar ett tag till, det brukar göra det med juridiska processer. Du, Carl Tham, du är lustigt nog född på samma dag som Douglas. Ni föddes samma dag, ja, upptäckte jag. Han föddes på din 62-årsdag. Ni är båda födda den 5 juli. Ja, det var bra researchet. Mm. Ja. Du var alltså 62 år när Douglas föddes, och jag antar att när du var så gammal som han, vilket var 1961, hur tänkte du dig framtiden? Var det en ljusbild du hade? Ja, alltså, tiden var ljus i den meningen att vi ansåg att vi var i en uppåtgående rörelse, inte bara i Sverige utan överhuvudtaget, och att det skapades oerhörda möjligheter. Och jag tillhörde ju då den mycket lilla grupp i Sverige, det glömmer man lätt bort. Hur stor andel av befolkningen kunde 1959 ta studentexamen? 7%. 7%. Det var liksom siffran då. På 60-talet blev det oerhört mycket snabbare, eller snabbt mycket högre siffra. Men vi som hade haft den förmånen, vi var ju i en väldigt privilegierad situation. Och alltså, det verkade som hela arbetsmarknaden stod. Ja, bättre nu. Det var ju... Världen var ert ostron. Ja, det var liksom, ja, det vill inte säga, men alltså, det var inte frågan om pengar faktiskt. Det var inte liksom huvudfrågan. Absolut inte för mig och inte heller för mina vänner och så. Det var frågan vad vi kunde göra som var nyttigt på något sätt. Mm. Och den möjligheten var mycket stor. Så det är klart att då var man optimistisk om framtiden. Det vill jag absolut säga. Sen var du ändå med när man skapade Institutet för framtidsstudiets föregångare, ska jag säga, 1973. Varför behövdes det just då? Ja, alltså det var ju den här framtidsstudiediskussionen kom ju igång i slutet på 60-talet internationellt. Och paradoxalt nog, eller kanske typiskt nog, så var det militären som gick i spetsen. Det var de stora amerikanska militärstrategerna som började använda data för att bedöma olika tänkbara scenarion. Och det spridde sig den tankegången över till mer civilt bruk, kan man väl säga. Och sen kom ju också då rullande medvetenheten om miljöproblemen och vad det här utmärkta samhället hade skapat för miljöproblem. Det som Olof Palme kallade för välfärdens baksmälla. Och sen kom miljökonferensen, och sen var det Romklubben som Jenny har nämnt här och andra också. Allt detta skapade en känsla av att vi måste nog tänka lite mer på hur det kan bli eller hur det bör bli. Så att idén om framtidsstudier, jag ska inte fördjupa mig det, för att Jenny har ju sin bländande föreläsning här belyst det så oerhört mångsidigt. Den blev stark då, och det var nästan som ett utflöde av framgången, kan man säga. Mm.
Föreställde ni er då att politikerna skulle lyssna på vad forskningen sa? Ja, alltså jag vill gärna säga att jag var ju själv politiker. Jag var inte framtidsforskare. Nej, du lyssnade. Ja, jag tyckte det var väldigt intressant. Men det var ju olika saker, det var inte långt ifrån bara miljö, det var alla möjliga aspekter som kom fram i de här seminarierna och skrifterna och så där. Så det är klart att jag tyckte nog att jag lyssnade, jag skrev till mig en liten bok för det parti jag arbetade för, nämligen det socialliberala folkpartiet, som handlade just om detta. Så ja, alltså, det är fel när man säger att politiker inte lyssnar på vad som händer i samhället eller när det kommer väldigt viktiga rapporter som presenteras i medierna. En annan sak är vad de kan och vill göra. Mm. Men hur är det då ställt med den förmågan eller lusten hos dem? Idag menar du? Ja, alltså det är inte ett problem i lyssnandet. Det är inte det som är problemet, utan problemet är att man orkar inte rycka upp sig i sin handling och formulera den långsiktiga politik som behövs för att förändra villkoren. Och det gäller ju inte bara på miljöområdet, utan det gäller på en rad olika områden. Där det finns ett starkt behov av progressiva sådana riktningsgivare. Det finns ju en liksom högerradikal sån framtidsidé i Sverigedemokraterna och i deras halvfascistiska kollegor ute i Europa. Det är ju helt klart. Och vi kan avläsa den. Men det är de progressiva krafterna som nu måste formulera den framtid man ser. Och vinna människors förtroende för det. Alltså, problemet är ju inte att folk tycker illa om det samhälle man lever i, utan kanske snarare motsatsen. Man vill absolut inte att det ska förändras. Man vill åka bil, man vill flyga hit och dit, etc. etc. Gustav, hur tycker du att det är? Ni producerar ju då massor av forskningsresultat, till exempel. Hur är det en meningsfull väg framåt? Finns det någon annan väg? Jag tror vi måste producera. Forskarna har ett stort ansvar att producera sådana saker. Tänk dig så här, om vi går tillbaka. Tänk om forskarna inte hade producerat klimatförändringen som de gjorde väldigt tidigt. Det är ju därifrån insikterna har kommit. Kanske för långsamt. Men hade de inte gjort det så hade vi ju gått ännu långsamt. Så tänk bara om vi hade satsat mycket mindre på den där forskningen på 70- och 80-tal. Tänk vad skulle då befinna oss när det gäller klimatförändringen. Eller ta det här med tobakens risker. Ta det, alltså det drevs ju från forskningshåll. Och hade den forskningen inte gjort så hade ju, ja, då hade det ju varit mycket sämre läge där också. Sen är det ju alltid så, jag håller med Kalle här, att de lyssnar gärna. Men man måste vara väldigt konkret, och det kanske vi forskare är lite för dåliga på, med vilka förslag de ska ha. Och det är något jag själv brottas med, att vi måste liksom ha enkla förslag för dem, för annars så är det svårt. Och sen finns ju alla de här problemen. Alltså, demokratin kan ju utformas på enormt många sätt. Och demokratin har förändrats. Det finns mycket mer lobbyister, folk som är betalda för att bedriva politiken än det fanns förr. Och det kan ju göra det svårare för oss forskare att komma fram. En sak som också Jenny tog upp, det är det här med de politiska beslutsformerna. Alltså, demokrati är ju ett av era forskningsområden. Mm. Vad ser ni där när det gäller demokratins former eller de konstitutioner vi behöver för att kunna, för att kunna driva långsiktig politik till exempel? Ja, men precis. Det är, alltså, demokratin kan utformas på 1000 olika sätt, eller mer än så. Och demokratin kan förändras fast formerna ser detsamma, och det är den förändring vi har sett med mycket, mycket mera lobbyism och sådana saker. Men sen har vi också den här nödvändiga internationaliseringen, och där släpar ju demokratin efter. Och där tycker jag liksom att vi måste, och Jenny, den här fantastiska föreläsningen, jag håller med mycket om att vi känner till väldigt mycket, men där man kan, om man är självkritisk som forskare, att vi kanske inte har gjort lika mycket, det är att beskriva de här institutionerna vi behöver även på överstatlig nivå. Alltså, det finns ju fantastiska institutioner som den här Intergovernmental Panel on Climate Change då. Den har ju varit enorm genom att den har drivit fram med kunskaper. Men
samtidigt har inte den varit någon stark för beslutsfattande på övernationell nivå. Vi kanske måste utveckla fler idéer om det här med klimatklubbar, ungefär som det är med World Trade Organization. Alltså vi har klubbar där de som är med i klubben får fördelar. Och så gör de det mot att de då sänker kanske fördelarna i handel, och så sänker man sina klimatutsläpp. Och då blir det väldigt attraktivt. Vi straffar de som är utanför. Sådana där saker borde vi jobba mer med. Jag är inte säker på att jag svarar på din fråga, för jag glömde bort den. Ja, jag... Nästan. Ja, nu, unga då, som Douglas och många andra, helt enkelt kanske inte läser konstitutionell rätt eller doktorerar i statskunskap. Många tillgriper metoder som ändå att klistra fast sig vid motorvägar eller vid konstverk eller sådär. Hur är det med den typen av metoder? Är de nödvändiga? Det är en väldigt svår fråga att svara på, om något är nödvändigt eller inte. Det är det som folk ser är liksom lösningen framåt i alla fall, hittills nu. Så jag vet, alltså, det man kanske borde fråga sig är om de funkar eller inte. Och det har vi också, det vet, det är svårt att svara på nu. Men det vi kan svara på är att vi vet hur det rapporteras om till exempel de här sakerna. Och vi vet vilka bilder som framställs. Vi vet hur journalisterna ser problemet. De, typ sabotage, ungefär. De utgår inte från att oj, vi befinner oss i en planetär kris. Liksom, och de här personerna liksom försöker desperat få några att handla lite mer ja, men direkt. Så ja, om de är nödvändiga eller inte, det är svårt att svara på, men... Jag tänker på till exempel franska revolutionen. Alltså där var det, den var ju helt klart olaglig, om man säger så, fransmännens sida. Och det ledde till enormt mycket våld och det ledde till krig i Europa i 20 år. Men idag betraktar vi franska revolutionen och 1789 som en av mänsklighetens en slags vändpunkt som skulle leda fram till demokratin så småningom, också ta vidare en del kanske av upplysningstänkandet. Här sitter Gustav och himlar med ögonen. Min fråga till dig, Gustav, är de här metoderna, revolutionära metoderna, nödvändiga? Låt mig först gå tillbaka till det här med att man använder juridiska medel som ni gör. Alltså det har ju varit jätteeffektivt förut, och framförallt i de länder som har ett demokratiskt system där mycket avgörs i domstolar. Det var ju så man drev tillbaka tobaksindustrin. Det var genom stämningar. Det som är intressant nu inom klimatvetenskapen är att man mycket mer kan bestämma att den där utsläppen har orsakat det här problemet. Och då kan man börja stämma folk. Och det kommer ju vara väldigt viktigt att du sa. Men även Sverige har ju blivit mer juridifierat när det gäller politiken. Det är inte någonting som jag tycker kanske är så bra, men då kanske man måste använda just de här metoderna. Du tog ju franska revolutionen som är ju kataklysmens event. Men man kan ju ta andra exempel att... man brukar säga den enes terrorist är den andres frihetshjälte. Men ta de här som kämpade för rösträtt, suffragetterna och sådana saker. Ja, men de ser vi ju idag som hjältar. Det är en svår fråga hur man ska göra med civil olydnad. Men naturligtvis spelar det alltid en roll i demokratiska stater. Och även odemokratiska. Carl? Ja, alltså, revolutioner kan bli ofrånkomliga i ett visst läge. Och det var det nog så, kan man säga, i Frankrike. 1789. Men man måste ändå historiskt säga att våldsamma revolutioner leder sällan till ett hållbart resultat. Men det förändrar naturligtvis synen på saker och ting. Det gör det. Men det är svårt att hitta någon omfattande våldsam revolution som har gett det resultat som revolutionärerna hoppades på. Ja, det blev Napoleon efter franska revolutionen. Ja, det blev Napoleon. Han var ju då mer handfast. Han ordnade ganska mycket i Europa, som vi har haft stor nytta av. Ja, det är ju hans lagsystem på Sverige. Så att, ja, det är sant. Men får jag säga en annan sak? Ja. Nämligen det här med kopplingen mellan politiker och kunskap och vetenskap. Jag har då en mycket trivial käpphäst i detta. Och det är att Sverige som har ett proportionellt valsystem, vi har levt under hela vår demokratiska tid med problemet hur man ska bilda regeringar. Och det har betytt att regeringar måste bildas så att det finns en viss samstämmighet. Man kan i ett enda parti kan inte regera i Sverige. Under mycket kort tid aldrig kunnat det. Och därför måste det måste fungera så att
hela den politiska grupperingen får den här kunskapen. Och det hade vi ett utmärkt instrument förut, nämligen parlamentariska utredningar. Det var just, poängen med dem var två framförallt. Det ena var att forskarna fick en möjlighet att lägga fram sina resultat just på det område som utredningen handlade om. Det andra var att riksdagsledamöterna som satt där, de lärde sig oerhört mycket. Mm. Och de hade en gemensam kunskap. De kunde skiljas åt när det gällde bedömningar och politiska ideologier naturligtvis. Men de hade en gemensam kunskap som inte ifrågasattes. Och det var grunden för, vill jag påstå, uppbyggnaden av välfärdssamhället. Det avskaffades på 90-talet under attack från ledande ekonomer som ansåg att det räckte att man lyssnade på dem och att det här var slöseri med tid framförallt. Avskaffades inte långtidsutredningen redan under sista regeringen Palme? Ja, ja, precis. Så där var också, och så rullade vidare. Mm. Nu känner jag att namnet Assar Lindbäck kommer sippra in nu, i det här. Det här som kallas för utredningar som kommer nu, det är ju väldigt liten andel vetenskap. Utan det är en juridisk konstruktion av något problem som man vill lösa. Och det mest uppenbara exempel på det var den så kallade invandrarutredningen som gjordes för några år sedan. De hade 6 månader på sig. Det fanns en omfattande forskning kring både integration och invandring. Bland annat i Norrköping, institutet där, men också på annat håll. Ingenting av detta användes. Absolut ingenting. Ja, det visar alltså att det är ett problem, fel här i sättet att få fram beslut, hållbara beslut. Jag tror det gäller många utredningar, inte bara just den. Ja, ofta brukar varje ny regering brukar utreda samma sak. Det är också ett vanligt fenomen. Men om vi går tillbaka till de här lite mer annorlunda metoderna, men som ändå inte är så våldsamma. Det är ju alltså att klistra fast vid konstverk är ju inte att dra fram giljotinen ändå. Det är ju mer stillsamt. Är inte detta kanske ändå ganska verkningsfullt? Gandhi byggde en hel samhällsförändring på den här typen av stillsamma metoder. Utom parlamentariska, liksom, men ändå fredliga. Vem är frågan till? Ja. Jag föreslår du, Gustav. Alltså, det är, som jag nämnde, så tror jag olika former av civil olydnad har definitivt en roll att spela. Både demokratiska och odemokratiska samhällen. Sen gäller det ju att balansera dem där och se vilka effekter de får. Men jag tror inte vi ska ge upp på de andra systemen också. Jag tycker fortfarande att kanske det viktigaste man kan göra som individ, det är hur man röstar. Och tänka igenom, ja. Vad är det som jag ska rösta på? Ska jag bara... Jag visste, det är ju väldigt mycket orättvisa och med det här exempel att elpriset går upp. Men är det det viktiga som ska avgöra hur jag röstar? Men också att gå in och engagera sig i politiken inifrån i partierna. Man kan ju se att partier kan förändra sig snabbt. Både till det bättre och till det sämre. Om folk i partierna engagerar sig. Det är inte fast och gjutet var olika partier står någonstans. Douglas, vill du säga någonting? Ja, men jag glömde bort poängen. Vad sa du? Jag glömde bort mitt val. Ja, du pratade om det med civil olydnad. Jag sa att du ska också engagera dig politiskt. Typiskt gammal gubbe-kommentar. Alltså ja, i alltså, parti. Ja, problemet med att rösta nu, som jag uppfattar det, är att man väljer ungefär vilken yrkespolitiker som ska hålla sig till ungefär samma partilinje. Så man röstar inte på en... Alltså, vi har ingen funktionell, substantiell demokrati där folk hela tiden är involverade i vad som sker i samhället, utan vi väljer vilka som ska bestämma. Ja, då kan du gå in i de där partierna och försöka påverka dem inifrån. Ja, det har ju gått jättebra för Miljöpartiet och liknande. Som det, ja, det är en stor skillnad med Miljöpartiet och andra partier när det gäller miljöfrågan. Finns det något skäl till att man inte gärna går in i partier, unga går in i partier och verkar därifrån? Det finns det säkert. Jag gör det, väljer att inte göra det för att jag ser att folk är ganska förblindade av ideologiska slutsatser. Alltså antaganden som är alldeles för ansträngande att utmana. Liksom, sure, jag kan ge mig in i politiken, men jag måste ta itu med typ 30 000 olika förutfattade meningar som finns där. Och ja, det är jobbigt. Liksom. Och det hade jag gärna gjort i en annan tid när det inte var liksom planetärt nödläge.
Men nu tänker du inte att det är någon idé? Du tycker inte att det riktigt känns som en idé eller riktigt väl använd tid då att gå in i partier? Inte så länge politiken är strukturerad som den är på den högsta nivån. Men ta så här ett exempel som till exempel jämställdheten, kvinnlig jämställdhet. Jämför med, du nämnde ju 50-talet, titta på 70-talet, titta på nu. Visst, det finns saker kvar att göra, men det har varit radikala förändringar. Jag menar, hur många kvinnor kunde gå på universiteten 1950? Det var liksom jättelitet. Min mor var alltid ensam på varje föreläsning som kvinna. Så det går ju att förändra politiken, även med andra medel. Ja, det är ett bra exempel, för att det var en politisk rörelse som ju också väldigt starkt är då från liberalt håll. Och den satt ju, precis som du säger, resultat förbluffande snabbt. Den här omställningen, som där ju framförallt övergången till särbeskattning var en central punkt, det gick att genomföra från det att förslagen verkligen kom fram på 6 år. Det är helt unikt faktiskt, men det var just i kraften av att så många engagerade sig i partierna. Så att, ja, jag vill säga att ni har fel, man kan påverka partierna faktiskt. Och det gör man inte om man ställer sig utanför, utan bara genom att vara innanför. Så det låter som ett ganska starkt råd här. Ja. Då exkluderar ju du folkliga rörelser från demokratin. Nej, ja, det är en del av det, men det är inte den enda delen. Demokratin är en komplex grej. Vi behöver alla de här olika folkliga rörelserna, men vi behöver också att det kommer in i partierna. För annars så, då händer det inte mycket. Och så har det ju varit med andra. Miljöfrågorna startade väldigt mycket. Många var utomparlamentariska, men så kom det ju in i partierna. Det är så man måste få till förändringar. På alla fronter. Man ska aldrig köra ett enfrontskrig. Men det kan ju vara så att Douglas vet någonting som inte ni vet. Och känner sin samtid bättre än vad ni gör. Den unga generationen definitivt. Ja, de vet säkert saker som inte vi vet. Det gör ju de flesta. Men så i fall vi har för en framtid där det inte är så många som engagerar sig i politiken. Vi har ju redan det problemet i partierna. Ja. Vad händer då? Om Douglas envist står utanför ända till 2085 när han är lika gammal som du? Då får vi mindre resultat. Ja, alltså om människor inte vill att demokratin, eller unga då, glöm bara med, inte vill att demokratin ska fungera så bra, då är det där. Då är det naturligtvis ett väldigt bekymmersamt läge. Men alltså om man inser att det faktiskt behövs en förändring av inom partierna och att man vet att den kan åstadkommas, det kan vi av historiska erfarenheter visa, då ska man engagera sig i partierna för att se till att de här frågorna får den kraft som de behöver. Då blir också naturligen de ansvariga politikerna mer benägna att handla, för att de känner då att vi har partiet bakom oss. Men hur ska ni övertyga den unga generationen om denna nödvändighet då? Ja, det är en intressant fråga. Ja, jag passar för den. Du passar för den. Ja, Douglas, vad skulle du vilja se från de politiska partierna då? För att de ska locka dig att engagera dig? Jag vill inte bli lockad att engagera sig i ett politiskt parti idag. Det är inte det som är frågan. Det är väl, hur får vi ungdomar idag att inse att de kan påverka samhället? Och det är lite svårt för att vi har ingen koncentrationsförmåga. Vi har inte förmågan att organisera oss och koncentrera på ett problem tillräckligt länge. Vi har telefonen konstant, liksom. Vi har svåra förutsättningar. Jag har inte lika unga som du är anställda, men jag har ändå folk som är lite under 30 och så. Men när de är anställda, vi pratar om... Nej, men jag ska bara nämna de är ju mycket bättre på att ta fram data och fokusera och jobba. Så jag tar ett stort hopp. De är mycket bättre än jag var när jag var. Ja, vi har jätteduktiga ungdomar, det är inte det jag säger. Men problemet är att de som riktar arbetet som de här ungdomarna gör, det är folk med pengar. Och det är folk som sitter på maktpositionen nu. Men det är inget nytt. Så var det ju, tänk dig om det går 100 år tillbaka i tiden, hade inte ens demokrati. Vilka var det som styrde igen? Det var de med stålar. Vilka är det som styr nu? Alltså vår klimatpolitik har ju formulerats av industriella intressen. Det går inte att komma ifrån det. Alltså det producerar mera. Och det har industrin uttryckt hur länge som helst. Men är du vad ska vi säga, representativ, tror du, för alla ungdomar? Nej, men det hävdar jag inte att jag är heller. Vad säger ni? Jag säger argument och så får ni bemöta dem.
Ja, Gustav, är Douglas representativ? Nej, naturligtvis inte, men det ska ju inte vara heller, precis som han säger. Men ungdomar, precis som alla andra, är ju splittrade med alla olika sätt. Ja. Och så. Och sen så, jag menar, alltså alla sådana här olika organisationer är ju viktiga. Men man ser ju en tendens att folk som har jobbat i sådana här organisationer när de är yngre ofta sen hamnar inne i politiken. En del har ju väldigt liksom, radikalt förflutet, så hamnar de i politiken och då gillar du säkert dem inte, men då blir de ju lite mer reformister, så att säga. Mm. Du, så. Hur viktigt är det för ditt engagemang i samhällsfrågor att ni vinner det här målet mot staten? Det skulle jag inte säga är jätteavgörande. Det hade varit alltså ett positivt tecken om det hade skett. Och det blir på något sätt en diagnos liksom av vad säger samhällets institutioner om situationen. Tycker de att liksom staten har en skyldighet att upprätthålla förutsättningarna för mänskligt liv på jorden? Typ. Och om de konstaterar att nej, ni får nöja er med vad politikerna säger idag och sen så får vi se vad som finns kvar i framtiden. Då kommer vi behöva tänka på vad för andra sätt det finns. Jag tror ni, det kommer vinna sådana här mål. Men kanske inte i Sverige, men på andra ställen. Det kommer att spela en viktig roll. Men den juridiska vägen är alltså framkomlig. Forskningsvägen är nödvändig. Mm. Och den politiska vägen. Men du misströstar lite. Nej, det gör jag inte faktiskt. Jag tror att det finns så starka krafter i samhället nu. Till exempel de här rörelserna som du talar om. Och även andra. Man ska inte heller glömma att det är ju många väldigt engagerade personer som sitter på olika befattningar i förvaltning och i kommuner och runt om. Alltså, det är inte bara så att säga, politiker och medier och så vidare. Så jag tror att det sker en, och det har jag också påbörjat, det sker en förändring, men den är inte snabb nog. Det är det som vi alla inser. Och att det också nu har blivit bakslag i Sverige. Men det visar just politikens betydelse. Alltså de här sakerna som nu har då beslutats under den här nuvarande regimen i Sverige, så det innebär ju baksteg i miljöarbetet, absolut. Det är ju alla överens om. Det är hon till och med själva överens om. Och det är klart att det visar att politiken har väldigt stor betydelse. Och det är så också i framtiden. Men jag är på den här punkten ganska optimistisk faktiskt. Jag tror att det kommer ske de här förändringarna. Men ja, kommer det vara i tillräcklig omfattning? Det vågar ingen svara på faktiskt. Gustav? Jag bara tänkte nämna att bilderna är ofta mer komplicerade. Några som är väldigt arga på den nuvarande klimatpolitiken, det är industrin. De har redan bestämt att vi ska göra den här omställningen, så ändras reglerna. Ja. Så låtsas därifrån får man nu mycket stöd. Mycket lättare för mig att prata med industrin än att kanske prata med rådande regering. Vad säger ni nu då om året 2085? Då är Douglas lika gammal som du är nu. Vad lever han i för värld då? Ja, det överlåter jag till framtidsforskare att besvara den frågan. Men som Jenny påpekar, alltså det är, vad man gör i den här, man tittar på olika scenarier. Och det är väldigt svårt att säga att det blir sådär. För det beror ju också på vad man gör. Och det finns mera dystopiska scenarier. Det ser illa ut. Och kanske vi har haft någon så att säga, kollaps av den här typen av civilisation vi har. Jag tror inte mänskligheten kommer dö ut av det. Eller så finns det att vi tar oss i kragen och lyckas göra någonting åt det här på olika sätt. Och hur sannolikt är det? Det kan man inte sätta sannolikheter på. För det handlar så mycket om politik och om människors vilja. Jo, jag kom på medan du talade. Ett grepp som diskuterades ganska mycket faktiskt då på 70-talet, det var att man skulle göra de här scenarierna i motsatt riktning. Det vill säga att man skulle beskriva ett samhälle som man ville ha det på något sätt. Va? Eller, man kunde beskriva flera olika samhällen som man ville ha. Det skulle man lägga ner mycket kraft i, inte bara lösa tankar, utan mycket kraft i det. Och sen skulle man ställa frågan, vad krävs för att komma dit? Så man skulle börja med ett mål som inte skulle vara väldigt utopiskt, utan det skulle ligga nära, men ändå i framtiden. Och sen skulle man då formulera olika vägar. Det skulle också illustrera att vägen till de här olika målen, den var ändå i grunden en fråga om makten. Och det var den ekonomiska makten och det var den politiska makten. Hur kunde man komma dit?
Det kunde vara, det var, man var inne på den tid, det var någon holländsk framtidsstudie som jobbade med det. Det vi gör sånt med också. Ni gör sånt också. Kallas backcasting eller lite mer fin engelska. Nej, men det här att formulera mål för framtiden och vad som är önskvärt, det kan man väl som skolpolitiker brukar säga sånt, kan man väl börja med redan i förskolan? De håller ju redan på med entreprenörskap. Jag tycker det är bättre att man börjar med att lära sig att läsa, ärligt talat. Så att det tycker jag är en grund för ett bra samhälle. Men så att, det här är ändå en forskningsverksamhet av avancerad natur om man ska komma något. Vi får hoppas att det, att det går bra. Också. Mycket, men, mycket kort. Ja, mycket kort. Men vi kanske tycker att demokratin har gått bakåt nu, men det finns ju ingen anledning att tro att vi inte skulle kunna vända det och faktiskt demokratisera mer. Det var inte så att vi stod på den ideala demokratin 1970, för det finns ju massa områden där vi inte har. Man kan ju se att det del saker kommer underifrån. Det är väldigt populärt för unga entreprenörer att starta mer demokratiska företag där de som jobbar i företagen styr dem. Och sådana där förändringar är väldigt svåra att förutsäga om det börjar rulla på det sättet. Vi ser större krav, inte bara demokrati på den här statliga nivån utan även demokrati på företagsnivå. Och tittar man på unga människors intresse för demokrati så är man väldigt mycket intresserad av det och kanske lite mera, ja, har inte lika stort tro på den här statliga demokratin, det pekar jag på Kalle här. Men ja. Demokratin på andra områden kommer att spela roll också. En väl fungerande byråkrati är verkligen inte att frakta. Lite kompetens är inte illa. Det är dels ett av våra problem i Sverige idag, att vi inte riktigt har det. Mm. Det är inte bara Sverige dock. Nej, ja. Mm. En välfungerande byråkrati, en välfungerande demokrati och en välfungerande domstolsväsende då får vi hoppas på. Ja. Och därmed avslutar vi den här panelen. Tack Carl Tham, minister i massor av regeringar, vittne från 1973. Och Gustav, institutets chef, och Douglas från Aurora och du också Fridays for Future. Bra namn. Mm. Ja. Nu är det lunch.